126, Bror Järvekvist och Barbro Järvekvist. 128, Henrik Jörgensen och Annika Jörgensen. 131, Jonas Björk och Yves Myrkvist. 132, Stefan Pettersson och Sofia Pettersson. Ni ska alltså dansa jäm, all skate först, så backar ni och så blir det jäm och så räknar han ett in er. Är ni redo? Ja. Då kör vi. Är du redo, Hasse? 30 sekunder, sen backar vi. Kom igen nu, publiken! När ska du vakna upp, ska det vara så svårt att få dig förstå. Han leker med dig, han är ingenting att lita på. Han får dig att göra precis som man vill. Jag kan bara inte se på. Söta lilla Lisa, öppna dina ögon. Hör du inte snacket som går varje dag på stan? Då var det dags att börja backa. De som är först ut är ju par 120, Thomas Nilsson och Carina Andersson. Varsågoda. Stefan Pettersson, Sofia Pettersson. När ska du vakna upp, ska det vara så svårt att få dig förstå. Han leker med dig, han är ingenting att lita på. Han får dig att göra precis som man vill. Jag kan bara inte se på. Söta lilla Lisa, öppna dina ögon. Thomas och Carina. Hör du inte snacket som går varje dag på stan? Om nätter och smek tillsammans med din dag och man.
Superjättemycket tack. Kommer 155. Heidi Jakovic och Kajsa Weinemo.